Hardcore GP2 här och vi ska faktiskt inte köra Hardcore Games för det här är MCPVP:s nya game som heter Maze Runner. Det är ett spel där man ska springa runt i maze, hitta chests och ut alla andra 11 teams. Och man ska, ja, mazen ändras på natten. Och då så, ja, då kommer det massor av fiender också. Som om man åker ut så blir man en sån fiende som kan döda folk på natten. Och jag vill inte ha någon musik på. Det gör du. Och sen så, det här är första gången som jag spelar det här, men du har väl kört det hur många gånger? Det här är min tredje gång tror jag, fast... Ja just det, är alfa så det är ganska buggigt. Man kan typ fastna i... Massa olika grejer. Ja, och sen så behöver man inte se varandra ibland och det laggar en del och lite sånt. Ja, men... Det börjar om 40 sekunder och... Vi är ganska många inne. Är det aquatim? Ja. Och just det, man har en prinsessa som man måste mata och hålla koll på dens health. För att... Ja. Man ska lägga skydden och så man vinner... Om den dör så förlorar hela teamet. Men den har mycket liv. Och igen, så man vinner är ifall man... tar ut alla teams. Tar ut alla teams. Eller ifall alla teams precis dör. Ja. Alltså man kan ju dö sig själv också. Ja. Men det vore nice om det fanns några traps också. Vad alltså, det blev en minut på... Hur du ännu vill på? Ska du stå på inspelningen och stå på dig när du faktiskt börjar, eller? Nej. Okej, alltså varför håller de på att starta dem om igen? Jag vet inte. Men jag har också sett det. Jag kan inte få någon löftelse, alltså jag vill lära. Every time someone joins you, reset to admin. Alltså, effektivt system, alltså... Some kind of trick. Okej, vad var det tecken som var? Det som jag gjorde att... Det var ingen som började till. Det här är kul att kolla på, ska det vara kul att fram tips till ännu varje. Okej, okay, men... Vi ses snart. Hej allopa, nu är vi tillbaka och ja, vi är i samma team. Och det var en jättedryg kille som heter Mashi som joinar och leftar hela tiden. Alltså startade du aldrig. Ja, men nu har vi Mashi! Nu har vi inte typ 10 minuter och har någonting bra. Ja, boning, precis. Okej, men för det är så många konstiga ljud, så massa kring ljud för mig. Ja, okej, okay, är det dagen eller är det natt? Det är natt, men alltså det är långt in. Inget har öppnat sen. Okay, alltså, du får liksom leda mig, för jag har aldrig kört här förut. Nej. Så jag kommer nog jag har inte kört väldigt, förut. Väldigt nobig. Och faila massa. Det är ingen så PvP, tänk på. Eller om man får det så... Inte för att jag har gjort det, men det borde väl funka ifall man får en så PvP. Okej, okay, ska vi skaffa stensvärd eller? Kan du göra det? Eller det finns folk som har fått iron. Alltså hur får man sten liksom? Man kan starta med det. Det är lite svårt för det är så här bedrock under marken. Ja men alltså, ja det var det märkte, men hur får man det då? Du kan ju fråga någon ifall man började med sten. Tone. Vem var det som hade? Minecraft Crazy. Can you... Ah, oh, säg hej. Give me your stone. Var var prinsessa? Hoppas inte någon har backsat den och stuckit iväg. Nej, där. Men hallå? Vad tror du kan göra med det här? Vad tror du kan göra? Men är inte det han tar Fernando? Eller Fernando har åkt ut? Döda Widdern! Widdern? Ja, alltså det... Ibland när man kollar på den så står det så här Widdern. Ja, där. Han dog. Tack. Okej. Okay. Nu så är det då. Okej, vänta, ska jag göra transfer till alla? Nej, men de har. Och jag också. Ska vi gå, eller? Ja, visst, vi gör det. Jag tar prinsessan. Let's get... Jag ser någon som springer där. Var? Där, rakt framför här. Okej, då, sätt ner prinsessan någonstans. Nej, men kom.
Om man kommer så bara liksom slå. Men vänta, resten av timmen är inte mer. Vänta på dem. Är du säker på att det är någon som kommer? Ja, just där. Där. Det är ett helt team. Det är två personer, ser jag. Virus, okej, okay, nice. Han kommer, kommer. Jag ser. Gud. Jag är prinsessan. Okej, okay, de är här nu. Kom ihåg. Jag sätter prinsessan här. Let's slay in them. De är runt hörnet. De är här nu. Jag ser en kille. Kom. Vänta, lämnar du? Nej, han tar honom. Yes, I done. Nice. Okej, okay, då hämtar vi sen igen. Ja, han har okej, okay, nice. Hoppas han inte dör bara. Där är Ticke, kom. Det vill helst, alltså säg, 4v1 här då. Där är han. Här är green base. Vad skumt för de här är gula. Han dör med prinsessan. Död. Nej, han är inte död. Oh, han ska ha lite. Han har inte fällt sin egen teammate. Okej, Oman! Nej, vår prinsess är på död! Nej! Prinsessan är nästan död! Okej, okay, jag har matat henne och jag bara... Fick en team. Eller, fick en team. Ja, vi tog honom. Vänta, där är deras prinsess. Där är prinsess. Okay. Jag tar den och du tar prinsessan. Okej, okay, du tar våran prinsess. Okay. Nej. Det var väl mycket helst. Det var väl första teamet jag tog ut. Jag har aldrig träffat ett team för det är så svårt. Äpple. Nej, jag fick det inte. De dog. Yes, jag fick det. Greetings out. Var du? Här är vi bra. Tror du de har typ weed eller någonting? Kanske, men alltså. De formar. Och stensvärd. Ja. Alltså jag hotade inte man kan stensvärd. Ja, jag fick ett, det låg i fan. Jag hoppas inte man kan hugga flickan man har på sig prinsessan. Ja, men... Okej, men jag försöker ta en sneak peek. Men jag kan det. Vad vi kan göra. Ser du någonting? Ja, jag är inte här uppe. Man kan stå så här och trycka på en fire mode. Okej, ska vi fortsätta? Jag ser inte våra teammates. Tror att... Kom här. Jag tror att det finns en bas där borta. Alltså det känns som det. Är det inte? Är det här mot våran bas? Vänta, vi kanske... Kolla händerkästen, Packe. Du kanske har fått nytt. Nej, jag gjorde det. Okej. Okay. Okay, ibland så får man inte. Jag har fått det. Fail. Okej, precis. Jag får det på mig. Det jobbet man aldrig får klicka. Och man ska också hålla koll på dagen. Chest. Du tar den. Ja. Okej, bow och chain boots. Kan jag få armaren för då är det svärdet. Nice. Så, vi behöver pilar. Ja. Jäter. Vänta, snart. Någon gick upp. Okej, det där är inte rör. Vänta, jag ska kolla. En till chest. Leather cap och... Det där var jag som gick upp. Var? Ja. Men jag kan kolla. Men oh my god. Jag kollar faktiskt. Oj, vår prinsessa. Kan du mata vår prinsessa? Nej, jag har ingen fod. Där är någon! Gul team! Heal henne. Ska vi lämna henne här? Heal henne. Nej. Ja, men hon behöver full health innan vi går in i battle. Eller feed henne, vad heter det? Okej, så kom den. What, silverfish? Det kanske är en player. Som en god. Kom. Okej, jag ser på den. Här! Vänta lite. Här. En kille. Det är han en kille. Sen har lite saker. Det är nog denna kille kvar gula teamet. Ja, där är. För vi tog ut en bit av dem förut. What you doing? Vänta. Gå inte på det där. Varför inte? Döda honom. Nice. Det syns inte på silverfishen. Jag vet inte, men strunt säger det. Det är inte värt det. Det syns att man... Det är killen där uppe. Är det? Ja, jag ser. Vänta, kan vi inte ta deras prinsessa? Eller är det den? Ja. Nej. Jo, det är deras prinsess. Oh, nej, vänta. Jag måste sätta min egen prinsess nu. Jag dödar deras prinsess. Det är natt. Packe. Där huset kommer börja brinna. Okej, bra. Det är väl bra. Det är väl inte bra? Eller, det är det. Men jag står på den. Vänta. Jag kan inte slå honom.
Är det buggan? Ja, vi buggade så. Yellow team is out. Okej, nice. Men det kommer Grievers. Oh my god, och gå in i huset då. Ja, där är Griever. Stäng dörren också, stäng dörren. Nej, men jag är uppe på taket på huset. Kom hit istället. Jag är också uppe på taket. Vänta, jag kan inte se dig. Ser inte mig, jag är här. Vänta, är deras prinsen stöd? Den är där. Du ställer ner prinsessan. What? Och de är, alltså de springer saker. Vad är det här för silverfish? Ingen aning. Jag vill att jag ska dö. Vi kan inte se varandra. Eller jag kan inte se dig i alla fall. Jag kan se dig. Det är väl bättre än ingen. Så att jag hackade glaset i alla fall. Okej. Åh, vänta, kolla uppåt på F5 eller på F1 mod. Jag vet, det går så fort här på mig. Ja. Jag hörde någonting. Det finns en iron här, men vi har ingen stenpits. Nej, jag vet. Och det finns en iron där borta också. Men man kan inte iron för svar. Där är två grievers. Snicka. Eller är det grievers? Det där måste vara grievers. Ja, det är griever, Kom upp på taket, det är en steg upp här. Det gick inte. Jag är nere här. Bakom där? Och griever, det är två grievers. Om de springer väggen nu så börjar jag damm. Vad är de? Du kan inte gå upp på taket, Petter. Okej. Det var därför. De skjuter ner dig. What? Jag blåser inte där, tror jag. Okej, vänta, snart kör det dag. Alltså, de är väl inte hostile? Alltså, Petter. Grievers är väl inte hostile på dagen? Och där är en griever! Nej, det är en princess. Alltså, inte den död? Jag vet inte. Alltså, yellow team is out, så det spelar ingen roll. Vi är ju yellow, eller? Det var gul, nu är det grått. Okej, men den där silverfishen är någon, för jag såg sprint particles. Okej, nu ser du dag. Den kommer alltså, se till. Alltså, vill du teleportera den? Nej. What? Är det inte dagen? Alltså. Ska jag kolla om vi har tillräckligt med mina? Med min... Nej, nej, gör inte det. Där är en griever. What? Men det är lugnt. Ja. Man blir så glad. Jag är så nogig där. Eller på. Men de har väl inte hostile, alltså alla grievers? Nej, nu kan man slå dem utan att åka slås, tror jag. Jag har bara kört det en gång. Men det kan jag dem som inte kommit liksom. Oh, men där är rotterblush. Ser du, de har sprängt här. Ja. Där är silverfish, det är players. Vänta, vi kan hitta... Vänta, ifall vi får någon kamp. Vänta, vänta. Vår prinsessa avsätter här. Nu kan jag se det, men du är nere i marken. Ja, där. Ja, men det är bättre än inget, eller hur? Vänta, vi är på väg mot våran boss nu. Ja, där är vi. Nej. Iron leggings. Let me scout. Okay. Hur mycket healer en fisk? Men, what if, varför kan inte... Det står i mellan två whites. Ja. Är det du som springer? Nej. Då är det någon annan. Inte jag. Vänta, låt mig. Låt mig hoppa, okej. Hoppa ner. Jag ser en boss, Det är grås boss, men låt framför oss. Ja, jag ser. Det var jag som springer, kom. Kom nu, Bucky. Okej, då, gå till höger. Vänta, vi behöver heala vår princess. Bra. Kan jag få ett bröd eller en fish? Eller en chicken eller en fish? Kan vi inte göra det sen? Du kan faktiskt heala. Okej, var det inte hit som deras boss låg? Typ. Nej, det var hit, Bucky. Okay. Jag såg det själv, rakt dit. Men just såg att det var en konstig väg dit. Här är en chest. 30 pilar. Oh, vänta. Vänta, ta stensvärd om du vill. Okej, nu så kan jag skjuta, Becky. Men du kan få lite mer armor. Kan jag få helmeten? Ja. Okej, bra. Nu får du på mig. Och här är deras ingång, eller? Ja, den är jag nog här. Annars kan jag gå upp och ta en sneak peek. Här. Okej, vänta. Men det är gråa spad, så blir aqua. Är gråa ute? Hur många teams är det kvar? Det är tre teams. En, två, tre, fyra. Tre teams left. Nej, det är tre teams. Fyra det kvar. Står i chatten. Åh, vänta här. Wheat. Vänta, jag har två wheat. Vi kan skaffa till brun. Okej, vi borde kanske stanna här och farma lite. Vänta. Även fast det är deras plats. Tycker du? Alltså, jag tycker att vi borde gå... Vill du ha något nu? Du kan ta fisken. Jag tror att den healar två. Den måste tänka på att de måste komma tillbaka i tid. Mm. Alltså det verkar inte som att de har gjort någonting. Inte ens hackat trä. Nej. Men de är ute, tror jag. Eller så var de inte ens med. Ja. Vänta på mig, Pocky. Jag ska bara... Gå inte ut i Mason. En i mitt förra team när jag körde med Axel.
Han gick ut och han kom inte in igen för det blev natt. Och då stängs alla dörrar. Ja, just det. Ja, det visste jag. Det var här då. Ja, men... Var? Ja. Men... Så. Oh my god. Den där silverfishen är läskig. Det blir en till skit. Nej, jag kan inte se någon boss. Okej, men kom nu. Du får se, jag har några bowminer, vi ska väl använda dem. Ja, vänta, jag hittade en chest. Vad fanns det? Lite mat bara. Du, alltså jag har en iron pants, du har 3 armorbitar va? Jo, är det? Då kan du få. Okej, nice. Vänta, vad är dina cords? Ser du att jag blir vilse? Mina cords är 290-360. Okej, okay, så är det kurs för 290-360. Så lätt att bli lost här. Vänta, hit en till. Ja, jag ska försöka se den nu, tack. Var är prinsessan? Där är du, Biblo. Där är prinsessan. Du har släppt henne vid förra kösten. Ja. Ser du hennes name tag? Ja, nej. Ja. Okej, okay, nice. Hennes health är fortfarande låg. Kan inte hon healas? Men vem har skadat henne egentligen? Vänta, vi behöver heala henne. Förra teamet? Alltså, när vi gör ett fullt team. Akta. När vi gör ett fullt team, då så... Du såg att det var en massa som låg på henne, men hon överlevde. Jag tror att hon har gillat sen dess, men jag är säker. Jag undrar hur hon... Du ska göra om att ben till Bonnil. Ja, alltså man behöver inte ben för någonting annat. Hade du Bonnil hela tiden? Men ta de som är störst på paket. Annars kanske jag blir stressad. Hur mycket har du kvar? 3, men jag ska spara dem eller? Nej. Alltså det är ingen idé för att spara dem liksom. Ifall du tänker, ifall du får en annan boss. Ge mig den så kan jag göra lite bra. Nice. Men hur kan du förlora henne? Åh, det blir natt. Det står till hennes hand. Ja, jag vet, men scoreboarden, den är trög på normala människor också. Ska vi ut och mejsa eller stanna? Jag tycker stanna. Ja, helt klart sådär. Okej, stå still. Jag får fortfarande på mig. Ja, det är det prinsessa. Hon är inte på dig. Nähä. Där borta är jag ser. Hon är i farmen, eller? Ja. Jag såg din själv. Jag är lite buggad. Jag tror du också är. Ja. Men nu kollar jag ut. Eller vänta. Griever. Är det? Spring tillbaka. Är alltså upp i huset. Ja, jag såg den. Ja. Öppna dörren! Där är Griever också. Okej, stänga den nu. Nej, kan inte. Här, vi står här. Där till Griever. Vänta, det är lugnt. Ingen kan komma in. Åh, vänta. Gris och kon är under mig.